God morgon, god morgon och välkomna alla till den här presskonferensen. Idag så blir fyra nya sedlar giltiga att betala med, och det är jag och min kollega Mårten Gomer som är sedelteknisk expert. Det är Mårten som egentligen kan allting i detalj. Vi ska berätta om de fyra nya sedlarna och vad som händer längre fram när det gäller sedel- och myntutbytet. Det gäller säkerhetsdetaljer på sedlarna, men också hur det här överhuvudtaget ska gå till. Den första frågan man ställer sig då när det gäller det här med nya sedlar och mynt är: varför då då? Det är så här att de sedlar som vi har idag, de har funnits i olika former i ungefär 30 år. Vi har arbetat med sedel, vad heter det, med säkerhetsdetaljerna på de sedlarna, men någonstans så når man en punkt när det inte är meningsfullt att jobba med det man har, för det är för gammalt helt enkelt. Och då kom vi för en sådär en 7 år sedan till slutsatsen att det var dags att börja om från början och förbättra säkerhetsdetaljerna, vilket vi ju också då har gjort. Sen när det gäller mynten så är mynten ännu äldre, och de är stora. De är tunga och de har inte varit nickelfria heller. Och då när vi gör nya mynt så blir de mycket lättare. De är ungefär hälften i vikt. Och de är också nickelfria och de är mindre. Och det betyder då att det är lättare att hantera de här mynten. Samtidigt, både när det gäller sedlar och när det gäller mynt, så är det så att på sedelsidan så ger vi ut en ny 200 kronors sedel, någonting som inte har funnits tidigare. Och skälet till det är helt enkelt att då går det åt mindre växel. Därför att då kan man antingen betala med en 200 kronors sedel eller få tillbaka en 200 kronors sedel om man betalar med större valörer. Och de som räknar på det här vet då att då går det åt färre antal sedlar i systemet i sin helhet. Och samma sak gäller det när det gäller 2-kronan. Nu står det noggrant här att vi återinför 2-kronan, därför att det finns faktiskt gamla 2-kronor som idag är gilt betalningsmedel. Men ja, de flesta har ju aldrig sett dem i handeln överhuvudtaget. Och när vi då har en 2-krona också, då går det åt mindre växel när det gäller mynten. Och det som då är skälen till de två nya valörerna. Idag så blir det fyra nya sedlar som då blir gilt betalningsmedel som man kan använda framgent. Den första är 1000-kronors sedeln med Dag Hammars sköld och Lappland på baksidan. Den andra är 200 kronors sedeln med Ingmar Bergman på framsidan, och på baksidan så finns det Gotlands motiv. Den tredje är 50 kronors sedeln med Evert Taube på framsidan, och på baksidan är det motiv från Bohuslän. Och sen har vi då 20 kronors sedeln med Astrid Lindgren på framsidan, och på baksidan så finns det Smålands motiv. Och de här fyra sedlarna, de är från och med idag giltiga att betala med. Så att när de här sedlarna lämnar Riksbanken, då är det riktiga pengar. Sen finns det en hel del detaljer att hålla reda på när det gäller hur det här sedelutbytet ska gå till. För som jag sa inledningsvis så har vi hållit på i ungefär 7 år och arbetat med den här frågan. Och faktum är att vi har nog hållit på lite längre än så när det gäller hela projektet ifrån ax till limpa. Det har byggt på långa och noggranna diskussioner med alla de som hanterar sedlar i branschen, från oss via banker, värdetransportbolag, hela vägen ut i handeln. Och det ledde till en slutsats att vår förhoppning är att det ska fungera bäst, som vi nu gör, att byta ut alla de här sedlarna gradvis. Alternativet hade varit att göra det allting på en gång. Det leder då till ett antal olika datum som är viktiga att komma ihåg när det gäller detta. Första haltpunkten, det är ju den idag när vi pratar här idag. Det är då oktober 2015.
Och de sedlarna som nu då byts ut, de kommer att bli ogiltiga efter den 30 juni 2016, de gamla sedlarna. Så att de här sedeltyperna kommer att cirkulera parallellt under en period. Men vill man göra sig av med de gamla sedlarna så kan man alltid handla för dem eller sätta in dem på konto. Sen är det så att i oktober 2016 då kommer 100-kronorssedeln och 500-kronorssedeln och mynten. Och det är ju egentligen de stora bankomatsedlarna som då kommer att finnas i ganska stor mängd. Men det är också så att 200-kronorssedeln kommer att gradvis finnas i allt fler bankomater i landet. Det tar ett tag här under hösten innan de sprider sig. Det är en 80 bankomater ungefär som man börjar med på lite olika håll i landet. Men så småningom så kommer detta då att sprida sig. Och de här 500-ringen och 100-kronorssedeln och mynten kommer att bli ogiltiga efter den 30 juni 2017. Sen kan man sätta in de här sedlarna och mynten en kort period efter det också i båda fallen på bank. Och sen ytterst är det så om man hamnar väldigt många år in i framtiden att Riksbanken löser alltid in gamla sedlar oberoende av ålder egentligen. Så att om man kommer till oss med 100-kronorssedel som är 100 år gammal så får man en ny 100-kronorssedel men då mot en avgift. Så att det är så det här fungerar. För att underlätta när det gäller detta så bedriver vi en informationsverksamhet där man, som vi kallar för kolla pengarna. Man kan få ett sms med en påminnelse från oss om alla dessa olika datum om man skickar ett sms till 71120. Vi har gett ut en broschyr som alla svenska hushåll har fått eller är i färd att få som beskriver detta. Och vi återkommer med en broschyr också nästa höst därför att då blir det ju en andra omgång i det här. Och sen så finns det på nätet en app som heter Kolla pengarna som man kan ladda ner. Och där så kan man titta på säkerhetsdetaljer. Det finns också ett spel som berör hur de här sedlarna ser ut och vilka olika datum som gäller. Och där kan man också få broschyren uppläst och broschyren finns också utgiven på 30 olika språk om man på ett eller annat sätt behöver ta del av den här informationen. Så att det är där vi befinner oss. Nu ska jag lämna över till Mårten som är den egentliga sedelexperten i detta. Mårten, varsågod. Tack, god morgon. Ja, som ni vet så har vi ju två helt nya säkerhetsdetaljer på våra nya sedlar. Och gemensamt för de här då tycker vi är väldigt bra att man, om man vickar på sedeln så ser man hur de här säkerhetsdetaljerna fungerar. Man ser den här rörelsen och en färgskiftning. Jag ska berätta lite mer om dem. De två nya säkerhetsdetaljerna är då dels på alla valörer så finns det en färgskiftande bild. Den här bilden anknyter till personen på sedeln och den ligger uppe till höger på varje sedel. Sen finns det också ett säkerhetsband till vänster på valörerna från 100 kronor och uppåt. Och den här färgskiftande bilden då, den är så om man vickar på sedeln så kommer man se dels en färgskiftning, att det skiftar från koppar till grönt. Och man ser även valören i den här lilla bilden. Det här är 200 kronan, där det är en filmklappa då som ska anknyta till Ingmar Bergman. Sen finns det också ett säkerhetsband. Och även där när man vickar på sedeln så ser man en rörelse, att de här symbolerna då rör sig från sida till sida. Man ser även en växling, det är en kungakrona som växlar till texten KR på det sättet. Och även i den här kungakronan, längst ner i den kungakronan så finns det en mikrotext. Då måste man ha nästan på ett mikroskop eller en väldigt stark förstoring. Då ser man att det står Sveriges Riksbank i den här lilla kronan. Det finns även mera säkerhet i sedlarna. Vi har delat upp den här säkerhetsdetaljerna i fyra olika nivåer beroende på vem de är till för.
Den första nivån är för allmänheten. Det är bland annat de här två då som jag berättade om. Säkerhetsbandet och den färgskiftande bilden. Men det finns även fler som jag ska visa. Sen finns det en ytterligare nivå som är till för de som professionellt hanterar sedlar i handel och bank. Då bör man ha ett hjälpmedel, kanske en UV-lampa eller en förstoring. Sen finns det även en tredje nivå som är till för maskiner och sensorer som automatiskt ska kunna läsa de här sedlarna och känna igen att det är äkta svenska sedlar. Och sen finns det en sista nivå som är förbehållen bara Riksbanken. Det är vi som vet vad som finns där och vi som vet hur man avläser den. Så jag ska gå igenom de här nivåerna lite grann här på våran 200-kronorssedel. Första då för allmänheten, det är ju den här färgskiftande bilden då som ligger uppe till höger på varje sedel. Sen finns det även det här säkerhetsbandet som ligger till vänster om porträttet på 100 kronor och uppåt. Sen är även på alla sedlar är tryckta med koppartryck, vilket ger en speciell känsla och lite relief på sedlarna. Bland annat har vi använt det till att lägga de här taktila märkena ute på kortsidan på olika valörer och på olika ställen så man ska kunna känna vilken valör man har i sin hand. Men annars är det porträttet och valörbeteckningarna som är tryckta med koppartryck. Det finns även ett vattenmärke som vi har idag. Och det är utav samma porträtt som på sedeln. Och sen står det även i väldigt ljus skrift valören. Det finns en inbäddad tråd som man tittar i genomsikt så ser man att det är som ett svart band i sedeln. Det finns en genomsiktsbild där ena delen är tryckt på framsidan och andra delen är tryckt på baksidan av sedeln. Så om man tittar mot ett fönster eller en lampa så sammanfaller de här och bildar då valören i det här fallet. Och sen finns det ett nummer på baksidan som då är unikt för varje sedel. Den andra nivån då för handel och bank. Då bör man ha ett hjälpmedel, det kan vara förstoringsglas eller en UV-lampa. Bland annat så finns det då mini- och mikrotexter inlagda i de här sedlarna. Här är det 20-lappen som jag visar där. Det är dels i de här böckerna som finns ovanför Pippi Långstrump så finns det en liten berättelse och lite citat från olika böcker och från Astrid. Sen ligger det även inflätat i Astrid Lindgrens hår, citat från Astrid Lindgren. Och det finns på alla sedlar. Sen finns det även att det här pappret som sedlarna trycks på, om man har en UV-lampa så vanligt papper fluorescerar eller lyser upp under en UV-lampa. Det gör inte sedelpapper, det är helt stumt. Däremot så har vi lagt dit ett tvåfärgat tryck på framsidan i form av 3 kronor i gult och blått. Så att om man har en UV-lampa så lyser de här 3 kronorna upp då i gult och blått. På baksidan så ligger en liten en fosforescerande rektangel med valören i. Sen finns det även utspritt på sedeln, jämnt utspritt på sedeln, fibrer som under den här UV-lampan då lyser upp i gult och blått. Sen då för sensorer och maskiner så finns det ytterligare en nivå med säkerhet. Och maskiner tittar ofta med en infraröd kamera. Och då ser man att vissa färger under den här kameran då försvinner helt och vissa fortsätter att vara mörka. Då kan den då lära känna vilken sedel den tittar på. Det finns även en magnetisk tråd. Den här inbäddade tråden är magnetisk. Sedelnumret på baksidan är också magnetiskt. Och så finns det även en magnetisk färg som sedeln är tryckt med som kan kännas av. Sen kan de också använda det här att inte pappret fluorescerar då under UV-ljus. Och de här UV-trycken. Och sen slutligen då så har vi även våra egna detaljer som bara vi kan läsa av. Ja, här är de nya säkra sedlarna. Ja, innan vi går vidare och fortsätter att prata om den. De så ska jag bara påminna alla här om en annan sak. För vi ska ju också byta mynten. Och då är det så att där borta så finns det en burk med 779 kronor i. Och det har att göra med att varje svenskt hushåll har ungefär 779 kronor hemma som ligger i syltburkar, spargrisar eller på något annat ställe. Och det blir ju ganska mycket pengar då som blir ogiltiga
nästa år. Så det bästa man kan göra det är att tömma syltburken, använda upp pengarna eller ta dem till banken. Och vi pratar här om totalt ungefär 1,7 miljarder stycken mynt som ska samlas in. Så att det blir ganska mycket. Så att vår uppmaning till alla det är att börja nyttja de här mynten så fort som det överhuvudtaget är möjligt. Töm syltburken. Därför att sen så blir alla de gamla mynten värdelösa. Jag ska visa en liten informationsfilm som beskriver också sedelutbytet. Mellan 2015 och 2017 byter Sverige sedlar och mynt. Vi får säkrare sedlar och lättare mynt. De får nytt utseende och dessutom får vi bekanta oss med en 200-kronorssedel och 2-kronan återupplivas. I oktober 2015 kommer de 4 första sedlarna. De har motiv med Astrid Lindgren, Evert Taube, Ingmar Bergman och Dag Hammarskjöld. I oktober 2016 kommer 2 sedlar till med filmstjärnan Greta Garbo och operasångerskan Birgit Nilsson. 10-kronan blir kvar som den är men får nya vänner. 1-kronan, 2-kronan och 5-kronan. Mynten är nyckelfria och mindre och lättare än de gamla. För att göra sedlarna svårare att förfalska har alla en bild som skiftar i färg när man vickar på dem. Vissa sedlar har också ett säkerhetsband. Idag finns bilder som rör sig och växlar motiv. De gamla 1000, 50 och 20-kronorssedlarna är ogiltiga efter den 30 juni 2016. 100-lappen, 500-lappen och alla mynt, utom 10-kronan, är ogiltiga efter den 30 juni 2017. Nytt och gammalt kommer alltså att leva sida vid sida under en tid. Men använd gärna dina gamla sedlar och mynt så snart du kan. Läs mer på riksbank.se. Ja, det är Mårten. Jag hade faktiskt tänkt att jag skulle gå och köpa en bok idag. Ja. Men det vore ju väldigt bra om jag kunde göra det med en ny sedel och inte med en gammal. Så att det är klart att jag ska göra det. Du som grejer med det här, kan jag få byta till mig en 200-ring? Är det okej? Det går utmärkt, självklart. Bra, bra. Men då har jag 2 gamla här. Ja, då får du en ny. Får en ny fin. Tack ska du ha. Tack. Men innan jag går så är vi kvar ett tag till för att svara på frågor om sedlarna och sedelutbytet. Så. Frågor och reflektioner kring detta. Det finns till hands här. Vad kostar det egentligen det här sedelbytet? Vad får vi för kostnad per sedel? Ja, för vår del så kostar det ungefär 150 miljoner. Men sen så finns det naturligtvis mera kostnader ute i systemet hela tiden. Men då ska man komma ihåg att vi köper ju alltid sedlar, även om man inte byter sedlar. Men det är klart att vi betalar ju inte en krona för en krona. Men produktionskostnaden för sedlarna, då landar vi på 150. Ja, plus det att det kostar ju en del för oss också naturligtvis att arbeta med det här under många år, ordna tävling. Så småningom tugga upp alla de gamla sedlarna, därför att de blir ju makulatur, så att hela paketet för vår del, ungefär 150 miljoner. Ni hade ju en rapport ute här i veckan som visade att i ett kontantlöst samhälle så kan penningpolitiken göra betydligt mer än vad man begränsas i någon mån av att det finns kontanter i samhället. Hade det inte varit bra att istället snabba på processen mot ett kontantlöst samhälle? Nej, det är en mer teoretisk frågeställning kring penningpolitikens utformning. Det har aldrig varit aktuellt för vår del i Sverige att göra någonting sådant. Därför att det är fortsättningsvis så att även om vi går igenom ett teknikskift idag så att man använder färre sedlar och mynt framgent än vad man har gjort bakåt i tiden,
så är vår bedömning att under överskådlig tid så kommer vi att ha sedlar och mynt på ett eller annat sätt i Sverige. Ja, jag uppfattar kanske inte riktigt om du svarar på frågan, men alltså en produktionskostnad för ny, säg 50 kronor sedel, med tanke på de nya säkerhetsdetaljerna, är den högre än vad det är för den gamla? Alltså de nya sedlarna är ju mycket mindre, vilket gör att de kommer bli billigare därför. Men sen har vi ökat säkerheten samtidigt då. Så att de nya sedlarna är ungefär 10% dyrare än de gamla. Så det är inte så stor skillnad. Men de är betydligt mycket säkrare. Kolla pengarna, appen som ni har. Det är för seende alltså. Hur med de icke-seende synskadade kan ta reda på vilka av de äkta... Appen hjälper ju till att dels kan du få den här broschyren uppläst så du får höra vad som de här tidplanen och allting där. Sen har den även en funktion att om du riktar din mobiltelefon över en sedel så får du uppläst utav Stefan vilken sedel det är och när den blir ogiltig. Det är dock ingen äkthetskontroll på sedlarna. Men de var icke-seende, synskadade till exempel. Ja, då har vi det här koppartrycket som är väldigt bra att känna igen en äkta sedel på. Dels, det är den här reliefkänslan som du kan känna. Och vi har ju också de här märkena på kanten då som du kan använda. Det är ett ganska bra sätt att känna igen en sedel jämfört med bara ett vanligt papper. Vad händer med de gamla pengarna när tiden slutar? Alltså när... Ja, de kommer ju in till oss och sen så blir de makulatur och sen tuggar vi åt dem. Det blir små. Pappersflis av det som går till förbränning. Finns det blind till det här? Förlåt? Finns det deadline? Hur länge? Det finns ju ett antal deadlines här när det gäller när de gamla sedlarna slutar att fungera överhuvudtaget i det svenska samhället. Så att den meningen så räknar vi ju tillsammans med handel och banker att få in den allra övervägande delen av sedlarna under den tidsperioden. Men Riksbanken har alltid löst in gamla sedlar, så att även idag så är det så att vi varje dag får in ett antal gamla sedlar, varav de kan vara 50 år gamla, de kan vara 100 år gamla eller vad det nu är. Det är en mycket, mycket liten verksamhet i förhållande till allt annat som vi gör, men vi löser alltid in sedlarna. Sen är det naturligtvis så att om man löser in några hundra kronors sedlar som är 100 år gamla, så var naturligtvis penningvärdet för 100 år sedan ett helt annat när man får de nya sedlarna. Handeln har ju uppskattat kostnaden för deras del då till runt 1 miljard. Är det en rimlig kostnad för att få sedlar som är något mer säkra än andra? Det har diskuterats väldigt mycket från alla möjliga olika sidor vad det kostar ifrån den enskilda när det gäller att göra en det ena än det andra. Men det är rimligt att byta sedlar, för vi ska ha sedlar i Sverige som fungerar. Och då får alla leva med att det kostar en del att göra det. Alla vet och förstår att för vårt samhälle ska fungera på ett bra sätt så behöver vi sedlar och mynt som fungerar. Att det leder till diverse justeringar under resans gång när det gäller säg kassalådor eller bankomater och sådant. Det får man leva med. Har det varit ett problem med förfalskningar till exempel av de gamla sedlarna? Har det varit ett stort problem jämfört med andra länder? Det är inte ett stort problem jämfört med många andra länder, men det är viktigt att det också förblir på det sättet så att det inte är ett stort problem i framtiden heller. Och av det skälet så behöver vi förnya oss. Säkerheten kring sedelutbytet har diskuterats under de senaste veckorna. Är det någonting som ni är oroliga över? Ja, vi samarbetar ju både med polisen och handeln och alla. För det är klart att det blir extra transporter nu när allting ska bytas ut. Men ja, vi tycker att vi informerar så mycket vi kan och vi tar hänsyn till dem så mycket vi kan och hjälpa till. Tror ni att det kommer bli ett slut på sedelförfalskningarna med de här nya sedlarna? Det kan man aldrig veta, men det kommer i varje fall att bli bra mycket svårare. Och man ska tänka sig för, därför att som Mårten visar här så har vi
fyra olika sätt på fyra olika nivåer när det gäller att granska sedlar, vara den fjärde nivån är förbehållen oss själva som ingen annan vet. Man ska tänka på också att allting går ju för falska, men det viktiga är att man, när man tar emot en sedel, att man gör det här lilla vicka på sedeln väldigt snabbt. Och gör man det så ser man väldigt tydligt att det är en äkta sedel. Så men det handlar ju också om att faktiskt titta på sedeln när man tar emot. Hur stort har problemet med förfalskningen varit hittills? Ja, det har varierat lite grann genom åren då. Vi har legat generellt väldigt lågt i Sverige om man jämför med de stora valutorna. Och sista åren har det varit väldigt bra siffror, verkligen. Så just nu så har vi inga stora problem med förfalskningar. Ja, tack för att ni kom. Mm. Finns vi här för enskilda intervjuer också? Thank you.